Damer och damer och tjejer, nu är vi på Tierp Arena, eller strax utanför i alla fall. Och bredvid mig har jag Tommy Björk. Och så har vi bredvid mig, andra sidan, Glenn Åklund. Två figurer som har florerat flitigt i motorsport. Och ja, kan fråga Tommy, varför är vi här? Vi har en vecka i juli, 12-18, som vi ska köra Speed Week Festival. Lite snabbt, vad är det? Det är multiracing, både dragracing, streetracing, time attack, barnracing, bilar, motorcyklar. Låter som en fullspäckad vecka. Och då går jag till Glenn. Mer exakt, vad gör vi här just idag? Vad har vi gjort idag? Idag har vi testat Tierps flygraka. Se hur den funkar att köra fort på. Så att vi har testat lite grann inför det som vi kommer göra 15 juli i sommar, och det är fartrekord. Fartrekord innebär det, ja, fort antar jag, men vad går det ut på? Hur gör man? Det handlar om att man startar på en startlinje och sen har man en sträcka att accelerera på, och så mäter man en topphastighet. Så det är lite grann som Speed Weekend on Ice som vi kör upp i Orsa, fast vi kör på asfalt och mäter toppspeed och inte flygande. Okej. Okay. Ja, och det ser ut att kunna vara en riktigt trevlig sak. Tommy, känner du dig bekväm med det? Ja, jättebra. Men med Glenn vid sidan, så då är man trygg. Då är man alltid trygg, ja. Ja, om vi då ska gå över och prata med dem som sitter bakom ratten och styrspaken på de här sakerna var bakom oss. Så tackar vi Tommy och Glenn för det här, och välkomna allihopa till Speed Weekend och vårt fartrekord. En av dagens testförare, Jonas, ta steg fram så kan vi vara. Dig känner vi igen från ett annat underlag, till exempel is, där du åkt med din propster på Speed Weekend on Ice. Bara lite kuriosa, hur fort har du kört med den här? Ja, jag snittade 154 km i timmen på isen Orsa på kilometer. Lite snabbt, vad är det för någonting du kör med? Ja, det är en eldriven isjakt då, som jag kallar för propster. Egenutvecklad sak då. Hur kändes det att köra asfalt då? Var det läskigt? Nej, det gick över förväntan. Det gick jättebra. Det känns snarlikt isen faktiskt. Ja, det var trevligt. Och kommer du delta i vårt fartrekord sen? Det är planen. Törs vi gissa på tresiffrigt? Absolut. Där har ni ett löfte från Jonas och Propten. Tack för det. Så TTR-jompa, och du måste vara ganska bekväm på en dragrace-arena, antar jag, va? Ja, det har hänt att man varit någon gång förut. Men idag har du inte dragrace-bilen med, utan du har din, vad ska jag säga, är det bruksbil? Ja, gatbil. Din gatbil, ja. Hör du körde ganska fort. Hur kändes det? Ja, kul. Det var kul. Kommer du delta i våran tävling sen, tror du? Ja, det är väl tanken att jag ska prova eller hålla köra. Kanske med båda bilarna. Med båda blir trevligt. Hör du, törs du ge en liten hint om vad du räknar med att köra? Kommer du köra 250? Ja, det ska vi nog försöka göra. Ja, vad tror du om bromssträckor sånt? Kommer det räcka till för en gatbil som din? Ja, det är nog inga problem. Nej, vi har ju ganska lång bit på att stanna här, så du kan åka flera hundra kilometer timmar utan problem. Vi önskar lycka till och hoppas på en jättebra tid i sommar. Tack. Här har vi också nästa förare. Vad heter du? Robert Jansson. Och du har kört den här, ska vi säga, känd från filmbilen. Vad är det för en bil? Kan du dra lite snabbt? Ja, Plymouth Superbird 1970. Gammal NASCAR-bil då. Säkert trimmad också? Ja, lite grann. Så ska vi se hur fort det går sen på Speed Week. Du kommer delta med den här bilen här? Ja. Hur kändes det idag när du testar? Känns det hopp och känns det tryggt där? Ja, det känns bra. Hur många hundra gissar du på att du kommer kunna köra? 4. Hoppas på det. Hör du, jag tackar för det och lycka till.
listar man ut Marcus Mackan från Insane. Hör du, hur kändes det här då? Ja, det känns väldigt bra. Spännande. Hur var det med greppet? Ja, lite halvt bra sådär. Ja, jag såg det. Hör du, du kör en Corvette och har gjort det ganska länge. Men har du lust att dra lite grann om hur, dagens version, hur maskin och styrka och sånt där? Ja, den är överladdad V8 då, på 1200 hästar och 1400 newton. Oj, det förklarar kanske att du inte fick något grepp. Vad har du för däck i bak? Toyos R-däck 305. Och ändå spann det som på is. Ja, det var som på is. Hör du, fartrekord som koncept, vad tror du? Är det någonting att satsa på? Ja, det är någonting som jag har saknat i Sverige i alla fall, så att jag ser fram emot det. Du kommer delta här antar jag. Och hur laddar man upp mentalt för det här? Finns den här knappen av och på huvudet för att våga stå på, eller känns det tryggt? Ja, det känns ju lite läskigt faktiskt, beroende på hur fort det kommer gå. Jag tror det kommer gå riktigt fort. Att... Törs du ens säga om vad du kommer närmare dig? Alltså, jag har ju alltid velat köra fortare än 400. Så att... 400? Är bilen kapabel till 400? Ja, kraften finns och utvecklingen finns, så att det är bara att jag ska våga. Och känner jag dig rätt, vilket jag har gjort sedan många år, så tror jag faktiskt du kommer våga. Och ja, vi har hört vad Mackan har för planer med Speedweek, och jag önskar dig lycka till. Och om du lyckas med 400, ja, då kommer du nog få rejält med 20 från alla. Lycka till!